Så, det här seminariet kommer inledas med en presentation utav en rapport som jag hoppas att ni har hört talas om. Det har skrivits lite grann i veckan i Dagens Industri bland annat. Om att man ska gå från att hyra till att äga. Och om det så kommer Lennart Weiss och Audun Blegen berätta om. Välkomna upp på scen. Varsågoda. Tack. Känns bra att ha kollega Audun här. Om jag säger lite kort om min norska kollega. Jobbar på den norska delen av det vi kallar för egendom, alltså bostadsdivisionen. Vi har tre huvudverksamhetsområden, anläggning, bygg och bostadsutveckling. Och i Norge även industri. Jobbar med strategier och verksamhetsutveckling och har såklart en vacker direktörstitel, men vi är inte så titelsjuka i Sverige, eller hur? Vi har gemensamt gjort den här rapporten. Det är vi som har skrivit den här rapporten, men vi har gjort det med biträde utav Veidekkes eget utredningsinstitut, Evidens. Skämtsamt sagt så är det nog inte den sista rapporten som jag personligen kommer att jobba med där. Jag har ett nära samarbete med Ted Lindqvist. Det är ett fantastiskt givande samarbete som hela branschen har med Evidens och som backar upp oss när det gäller att göra analyser utav olika slag. Så att vi faktiskt vet vad vi talar om i olika avseenden. Uppdelningen blir att jag drar inledningen och avslutningen som rör själva förslagsdelen. Och såklart blir det då min kollega som fördjupar oss i den norska modellen. Och jag gör det utifrån två övergripande perspektiv som är centrala. Vi måste någonstans förstå att den svenska bostadsdebatten förs i en helt annan miljö än den vi hade när den gamla bostadspolitiken etablerades efter kriget. Det här påstår jag är något av rapportens huvudpoäng. För er som inte har tagit del av den här än, och det tror jag inte så många har gjort, så skulle jag säga att den viktigaste delen av den här rapporten är faktiskt analysen. Jag kan som en personlig kommentar säga att det är med viss frustration som jag själv deltar i den politiska debatten och noterar hur ofta som de som medverkar i den här debatten som experter har ganska oklara föreställningar om vad det är som egentligen har skett på svensk bostadsmarknad. Hur den fungerar efter det systemskifte som skedde under 90-talet, vilka incitamentstrukturer som finns, hur olika mekanismer ser ut, hur finansieringsflödena fungerar. Och det är avsaknaden av den kunskapen, skulle jag vilja påstå, som gör att debatten så väldigt ofta hamnar fel. Och som jag också påstår som en personlig kommentar, att politiken väldigt ofta hamnar fel. Så att ni som läser rapporten, skulle jag säga, läs kapitel 1 översiktligt, fördjupa er i kapitel 2 som är väldigt centralt och som rör vad, så att säga, de finansiella aspekterna på bostadssektorn. Titta sen i vilken ordning ni vill på de två avslutande delarna som berör förslag i olika avseenden samt de två kapitel som berör den norska modellen. Men utan en riktig analys så hamnar vi fel. Och det är där min sammanfattning ligger. Vi har alltså ett helt nytt ramverk för bostadssektorn sedan ett par decennier tillbaka. Och det påverkar fundamentalt hur den här sektorn ska fungera. Vi menar från Veidekkes sida att om man ska få en i grunden efterfrågestyrd marknad att fungera så måste man flytta fokus från producenterna till hushållen. Det vi gör idag kommer helt enkelt inte att fungera därför att man börjar i fel ände. Jag skulle säga att om man ska få en utbudsorienterad modell att fungera, då måste man subventionera kolossalt mycket mer än vad vi gör idag. Kommer tillbaka till det perspektivet. För det andra är det helt fundamentalt att förstå att ägarsektorn är faktiskt väldigt stor i Sverige. Jag ska visa en graf som åskådliggör det. Och utan att, så att säga, se ägarsektorn i den samlade bostadssektorn så blir det också svårt att värdera var man ska sätta in insatserna och hur man ska göra det. Jag tycker att det är anmärkningsvärt och kanske också intressant att vi 25 år efter det gamla systemskiftet fortfarande inte har en systematisk politik för bostadsägande i Sverige. Jag tycker att det är ett misslyckande för det röda laget och det är ett misslyckande för det blå laget. Och sen är det avslutningsvis så att alla system, oavsett vilket bostadspolitiskt grundfundament du har, så finns det grupper som hamnar mellan stolarna. Så är det givetvis, så var det i det gamla systemet och så är det också idag. Det behövs i varje system särskilda åtgärder för resurs- och kapitalsvaga hushåll. Och hur det kan se ut i olika handlingsalternativ och framförallt inom ramen för en ägardriven politik kommer jag att utveckla i det här introt.
Dispositionen ser alltså ut så här. Vi börjar med systemskiftets konsekvenser och jag fördjupar mig något i det, för jag menar alltså att det är en fundamental fråga. Vi kommer in på bostädernas finansiering och hur det går till. Vi berör den norska modellen. Vi kommer in till på slutet när det gäller principer för en ny bostadspolitik och tecknar utifrån det ett ramprogram som i huvudsak har betoning på finansiella aspekter. Jag kommer alltså inte in på plan- och bygglagen och den sortens frågor som är tämligen uttjatade i väldigt många andra sammanhang, om jag får uttrycka mig så. Därmed så börjar vi med en något retorisk fråga. Har vi förstått innebörden av systemskiftet? Och mitt uppenbara svar är ju nej. Vi har inte förstått det. Och då måste vi börja med att liksom definiera, vad byggde den gamla bostadspolitiken på? Ja, jag ska läsa högt ur en formulering som faktiskt finns i 1933 års bostadssociala kommitté och som sen har följt med i lagstiftningen framåt. Där står nämligen följande. Hela befolkningen ska beredas sunda, rymliga, välplanerade och ändamålsenliga bostäder av god kvalitet till rimliga kostnader. Det var ingen på den tiden som talade om att vi skulle bygga små billiga hyresrätter för ungdomar. Att vi skulle sänka bostadsstandarden för att på det sättet tillgodose befolkningens behov av bostäder. Det var ingen som talade om det. Vi talade om rymliga, sunda, välplanerade och ändamålsenliga bostäder till rimliga kostnader. Detta är det historiska arv som den gamla politiken stod på. Och då säger det sig självt att det behövdes ett batteri av olika åtgärder för att leverera den politiken. Och fundamentet i den politiken var finansiellt. Jag ska komma tillbaka till det här i en graf. Men det viktigaste som väldigt många missar är att den gamla politiken egentligen förutsatte att det egna kapitalet tillhandahölls gratis. Och även det lånade kapitalet var synnerligen billigt. För det andra var byggde det svenska systemet på allmännyttan som motor. Den skulle vara motor för byggandet. Och i Sverige så skulle ju inte kommunala bostäder vara någon form av socialt boende, utan det skulle vara ett bra boende för hela folket. Det krävde väldigt stora finansiella resurser. Och så blev ju också fallet. Det tog oerhört stor andel av det politiska reformutrymmet under ett par tre decennier. Vi hade regler för bostädernas byggande, vilket ju är en följd av den här målsättningsparagrafens uttryck om goda bostäder. Och vi hade bruksvärdeshyra. Samhället försökte alltså trycka ut goda bostäder genom att subventionera produktionen och framtagandet av dem. Ett oerhört rigoröst system, och jag tror inte det finns något land i världen som kan uppvisa ett sådant sammanhållet system för bostadspolitik som vi hade på den tiden. Men den har avvecklats och skälen kommer jag tillbaka till. Det politiken gjorde under början på 90-talet och dessutom under fullständig politisk enighet var att avveckla det här systemet och egentligen lämna över ansvaret till marknaden. Ibland när jag påstår det så kan jag få frågor på, som ungefär låter som att det är jag som har avskaffat den gamla bostadspolitiken. Så är det ju verkligen inte. Det är Kjell-Olof Feldt och det är hans kompisar på, inom det både det röda och det blå laget som gjorde det. Jag satt faktiskt själv på HSB på den tiden och var synnerligen kritisk till att det gick så fort och att det gick så oöverlagt. Konsekvensen av systemskiftet är viktig att förstå. Idag så krävs alltså en stor andel eget kapital. Man kan säga att kapitalet är hela bostadsfinansierings- eller hela bostadsbyggandets blodomlopp. Om du stryper finansieringsflödet, då stryper du också blodomloppet till att bygga nya bostäder. Det ska man ha klart för sig när vi diskuterar att, så att säga, förändra amorteringsregler eller dra in räntestöd till ränteavdrag etc. eller andra aspekter på finansieringssystemet. Finansiering är blodomloppet. Stryper du det, då kommer du få konsekvenser om du inte vidtar någon åtgärd som kompenserar för det. Idag tar vi ut marknadspris på lånat kapital, vilket gör att kostnaden för varje kvadratmeter som byggs blir högre. Och slutligen, och det är väldigt viktigt att förstå, allmännyttans historiska roll är avskaffad. Den finns inte längre i lagstiftningen. Vad vi idag har är kommunala bolag som agerar som vilken kommersiell aktör som helst. Och den tolkning som SABO ger uttryck för och de akademiska experterna ger uttryck för, det är att det nya regelverket som kom med allbolagen 2010 stipulerar att varje enskilt projekt ska alltså åsättas ett marknadsmässigt pris, marknadsmässigt värde i grunden, och du får inte subventionera bostäderna genom att de kommunala bolagen har ett lägre avkastningskrav. Du ska agera på marknadens villkor. Och det är ju såklart för att stimulera privat kapital att komma in i den privata hyressektorn och stimulera fler på den privata sidan att bygga privata hyresrätter. Det är liksom det som hela EU-lagstiftningen handlar om, nämligen konkurrensneutralitet mellan offentligt och privat. Och det här systemskiftet som jag då beskriver, det har då fått vissa konsekvenser. Den första konsekvensen den fick,
det var att byggandet minskade radikalt. Varför? Jo, därför att det gamla systemet gjorde ju framförallt byggandet av hyresrätter oerhört mycket mer billigt än idag. Det var framförallt hyresrätten som gagnades av att topplånen i princip var oerhört starkt subventionerade. Det krävdes inget eget kapital och kommunerna ingick borgen. Och även bottenlånefinansieringen var subventionerad. Därför fick vi ett kraftigt utbud av hyresrätter. Och när det här subventionssystemet försvinner, då är det framförallt hyresrättsbyggandet som minskar kraftigt. Och konsekvensen vidare har ju blivit att byggandet av hyresrätter har nästan upphört dessutom ute i landet. Konsekvensen har jag redan berört. Det blev att man överlät ansvaret för bostadsfinansieringen till hushållen. Och då blir det naturligtvis så att det är de hushåll som kan efterfråga som också vänder sig till oss i branschen och önskar nya bostäder. Vi brukar lite slarvigt ibland säga från branschföreträdare att de vi egentligen bygger för idag, det är de som redan har bostäder. Det är familjer, det är en eller två, så att säga, oftast två då har en sysselsättning, arbetar och har en god inkomst, som redan har en bostad som efterfrågar en ny bostad. Men det är ju en konsekvens av hur systemet fungerar. Och det betyder att de grupper som då kommer in i marknaden utan eget kapital, de får naturligtvis besvärligt att efterfråga bostäder. Och det ska belysa framgent det att det här drabbar både den ägda och den hyrda marknaden. Men det här är den första konsekvensen. Den andra konsekvensen, ja, den är ju då finansiell och rör då minskningen av hyresrätter. Den här sammanställningen, den finns i foldern i rapporten, och då vill jag bara påpeka att det finns ett litet fel i den. Här så står det i rapporten hyresrätt. Det är fel, det ska stå bostadsrätt. De här första kolumnerna berör hyresrätt och den andra bostadsrätt. Och om jag nu försöker guida er igenom den här, den fanns egentligen som bildspel men jag skippar det. Så ska man titta framförallt på kostnaden för eget kapital. Förr i tiden då, när i princip staten tillhandahöll kapitalet till producenterna, så var priset för eget kapital noll. Det slår väldigt hårt i kalkylen, det gör att det blir relativt billigare att bygga en hyresrätt på den tiden än idag. Tittar vi då på kostnaden för eget kapital jämfört med bostadsrätt, så ser nu konsekvensen. När kostnaden för eget kapital blir marknadsprissatt, då stiger det radikalt i hyresrättskalkylen här. Hushåll däremot som köper en bostadsrätt, de räknar ju inte med en kalkylränta på den egen insats de gör. De så att säga bor upp kostnaden för det egna kapitalet. Därmed blir kostnaden för det egna kapitalet lägre och det slår då på slutkalkylen. Observera att här har vi priset för det lånade kapitalet. I debatten så påstås ju ofta att skälet till att vi bygger mycket bostadsrätt och inte hyresrätt beror på att vi har, ska vi säga, en snedvridna konkurrensförhållanden mellan hyresrätt och bostadsrätt. I klartext att bostadsrätten gynnas tack vare att vi har avdragsrätt för skuldräntor. Ja, tittar ni på den här raden så kan ni konstatera att om vi så tog ner avdragsrätten till skuldräntor till noll, så betyder den faktorn väsentligt mindre än den här faktorn, priset på eget kapital. Så en bostadsrätt kommer framåt att i varje läge, allt annat lika, vara väsentligt billigare än en hyresrätt. Och den slutsatsen är ju fundamental för förståelsen av den fortsatta debatten. Om man förstår att det är på det sättet, så måste man åtminstone få ställa sig frågan, är det rationellt att rekommendera den dyraste boendeformen, nämligen nyproducerade hyresrätter, till ungdomar och resurssvaga grupper? Medan resursstarka grupper, de ska så att säga av någon sorts automatik, tack vare att de har värdestegning i gamla bostäder, fortsätta att efterfråga ägda bostäder. Jag har svårt att förstå den logiken. Och jag kan inte se annat än att det ligger en hög grad av rationalitet att tvärtom stötta resurssvaga hushåll att så fort som möjligt komma in på den ägda marknaden. Och det är det norska systemet är så förbaskat bra på. Och det kommer Aden att fortsätta att göra, att beskriva. Den här tabellen behöver ni inte gå in på i detalj, men det belyser i varje fall hur hyresrätten trendmässigt minskade i andel av den totala bostadsproduktionen. Genomslaget av den här systemskiftet som jag då belyser är fullständigt monumental. Och den kommer att fortsätta att vara det om ingenting nytt fundamentalt sker när det gäller finansieringen av våra bostäder. Nu slutar knappen att fungera. Jaha, där hade vi den. Då skippar vi det. Så, konsekvensen har vi i den här bilden.
Här har jag alltså tagit tabellförutsättningarna från den förra bilden och översatt det till hyran. Och ni ser här konsekvenserna för en lägenhet på 30 respektive 80 kvadrat. Det blir alltså nästan 50% dyrare att kliva in i en hyresrätt än det blir att kliva in i en nyproducerad bostadsrätt. Ett faktum som väldigt sällan blir belyst i debatten. Den tredje konsekvensen är naturligtvis att svaga grupper får en svårare position, en mer utsatt position på bostadsmarknaden. Här har vi valt att belysa hur ungdomars situation ser ut. Ja, ni ser att efterfrågan, deras möjligheter att efterfrågan hyresrätt minskar. Man bor i allt större utsträckning hos kompisar, man bor i allt större utsträckning hemma hos sina föräldrar allt längre. Men egentligen så skulle vi ha kunnat gjort en graf på flyktingar, på ensamstående föräldrar och andra resurssvaga grupper. För alla de kategorierna så är det allt svårare att komma in på den hyrda marknaden och det blir dessutom allt dyrare för dem. Någonstans så börjar man nu förstå av det här resonemanget att det här med bostäder och finansiering hänger ihop. Och det här är på sätt och vis självklarheter för oss som jobbar i branschen, men under förra året när vi hade en valrörelse så valde jag att roa mig i några sammanhang med att ställa frågor till politiker. Om nu de här löftena ni ställer ut om 300 000 bostäder respektive 250 000 bostäder verkligen ska genomföras. Vad är er föreställning om finansieringsbehovet av de bostäderna? Och i den mån jag fick svar överhuvudtaget så var de väldigt felaktiga. Jag ska visa direkt hur en sån här bild ser ut. Om vi under de närmaste 6-7 åren kommer att bygga 300 000 bostäder, 250 till 300 000 bostäder, så är alltså det samlade finansieringsbehovet 1000 miljarder. Lite beroende hur man räknar. När jag snackar med branschkollegor så får jag svar på mellan 850 till 1100 ungefär, men det spelar inte så stor roll. Jag har tagit ett kalkylexempel, 4 år gammalt, ifrån ett projekt i Beckomberga. Det är bostadsrättskalkylen. Och då vet ju ni att insatsen brukar motsvara 75-85% av den samlade finansieringsbehovet och lån i förening 15-25. Och det ger då följande utfall. Det innebär att det kalkylexemplet Beckomberga aggregerat till 300 000 bostäder innebär alltså att det ska fram insatser på 750 miljarder. Och de ska då fördelas så här. Privatlån 525 miljarder, egeninsatser 225, givet 70% belåningsgrad. Resten ska då lånas upp som bank i förening. Om vi tänker oss att de här 300 000 bostäderna byggs som hyresrätt, ja, då ska det fram 300 miljarder i eget kapital och 700 i lånat kapital. Är det någon som tror att inte bostäder handlar om finansiering efter den här bilden? Det är fullständigt självklart att det gör det. Och om man inte sätter in den här aspekten som ett grundfundament i debatten om bostadsbyggande, ja, då halkar man snett. Det handlar alltså inte om plan- och bygglagen och tempot i byggprocessen. Även om det är viktiga frågor så måste de fundamentala frågorna om hur våra bostäder ska finansieras. Och jag kan säga att jag och Per Martin och några till, vi har ett litet säg som vi brukar alltid återkomma till i det här sammanhanget. Nämligen att om staten inte vill finansiera bostäderna och om det är fel att hushållen ska finansiera bostäderna, men då blir frågan vem ska egentligen göra det? Någon måste finansiera bostäderna. Och ni förstår ju själva i perspektiv av de här siffrorna att ett investeringsbidrag på 6 miljarder, det är ju knallpulver. Det är absolut ingenting. Det har ingen fundamental betydelse för volymerna i bostadsbyggandet. Så har vi då en debatt om hushållens skulder. Den tangerar vi i den här rapporten, framförallt i det norska avsnittet som då diskuterar om den norska modellen är ett hot mot den finansiella stabiliteten. Jag tycker vi tämligen övertygande visar att en ägardriven bostadspolitik inte alls är ett problem för den statsfinansiella stabiliteten. Den norska ägarsektorn är oerhört robust och den blir faktiskt mer och mer robust tack vare att norrmännen har en politik för långsiktigt sparande. En sån politik har inte vi i Sverige. Vi har ingen politik för långsiktigt dedikerat sparande i bostäder. Och det förklarar varför våra hushåll är högre skuldsatta än de norska. Men självklart är det ju så att om du tar bort det gamla systemet med bostadssubventioner där staten svarade för finansieringen och lämnar över ansvaret till hushållet, så måste väl vem som helst förstå att hushållets samlade upplåning kommer att öka. Och här vill jag göra en väldigt viktig poäng, därför att när man hör Riksbanken och Finansinspektionen prata så kan det låta som att det är befintliga hushåll som lånar mer. Ja, det är klart som 17 att när vi har en prisutveckling så är det naturligtvis så att varje gång det omsätts en bostad så ökar naturligtvis, eller finns det i varje fall en stor risk att det enskilda hushållets upplåning ökar. Men den viktigaste förklaringen till att hushållens
eller samlade skulder ökar beror ju på att ägarsektorn ökar. Det är alltså fler hushåll som lånar. Och då måste man, tycker jag, förklara från myndigheterna varför det är ett problem. Om de har, så att säga, försvarbara tillgångar. Finansinspektionen ger ju årligen ut en så kallad bolånerapport som borrar djupt i det där, och den visar att hushållen, de svenska hushållen, är oerhört robusta. Det är till och med så att deras stryktålighet för eventuella kriser förbättras, den försämras inte. Den här bilden belyser hur bostadssektorn ser ut i olika länder, och den ger ett perspektiv på föregående bild som jag tycker är viktig. Ni ser alltså att de här röda staplarna, det är alltså bostäder som ägs av hushåll där det finns en bolåneskuld. Den gröna kan vara lite svårtolkad, det är också hushåll som äger en bostad men som inte har en skuld. Och här ser ni att i Sydeuropa så finns det en stor andel hushåll som uppenbarligen äger bostäder utan en hög skuld, och då skulle det ju behöva förklaras. Och förmodligen är det så att de i väldigt hög utsträckning lånar inom familjen. Banksystemet, pantsystemet etc. fungerar inte på samma sofistikerade sätt som här uppe i norra Europa, där vi kan gå till banken och så att säga finansiera i förskott. Jag kan ju säga att mina österrikiska släktingar, de spar och bygger, så spar och bygger. Och det är därför deras sommarstugor aldrig blir klara, konstaterar jag när jag kommer ner dit på besök. I Sverige så lånar vi pengarna och så bygger vi klart. Och sen amorterar vi. Vi har alltså en väldigt stor ägarsektor här uppe i Skandinavien, framförallt i Norge, Island, Sverige, men även i Danmark, och Nederländerna har ungefär samma bild. Och när man ser den här bilden, alltså ägarsektorn i Norge, den svarar för ungefär 85% av den samlade beståndet, och i Sverige så ligger vi på någonstans 78, så blir det ju väldigt egendomligt att vi inte har en politik för bostadsägande. Bostadsägandet är ju redan den fundamentala, så att säga, boendeformen. Och har man, så att säga, en sån stor ägarsektor som vi har, så borde man fundera hur nästa generation bostadskonsumenter ska komma in i sektorn och kunna efterfråga bostäder. Min slutsats av det här introt är följande. Politiken avskaffade det gamla systemet under fullständig politisk enighet i början på 90-talet. Det fanns ett par skäl till det som vi inte berör så noga idag, som vi kommer att beröra kanske mer på seminariet imorgon kväll. Men de två skälen var egentligen, för det första hade det gamla systemet blivit för dyrt. Det kostade 40-50 miljarder per år, och vi gjorde bedömningen i Sverige att det blir för dyrt. Som fastighetskrisen sen också visade, så byggdes det en himla massa bostäder på fel ställen i Sverige. Politiken menade alltså att den typen av subventioner vi hade för felallokerade finansieringen till bostadssektorn. Vi fick bostäder på fel ställen, och i praktiken så hamnade de. I praktiken så styrde de inte rätt mot de bostadssociala behoven och smetade ut resurserna alldeles för brett. Och den ytterligare motiv som tillkom var naturligtvis finans- och fastighetskrisen, som ställde krav på en omfattande budgetsanering. Men vi glömmer också bort en faktor, och det är ju att vi gick med i EU. Och i och med att vi nu är medlemmar i EU så är vi en del av ett nytt legalt ramverk. Vi kan alltså inte finansiera och driva bostadspolitik på samma sätt som förut. Därför som tror jag, eller menar jag i varje fall, att vägen tillbaka, den är stängd. Att gå tillbaka till den gamla politiken, jag har inte sett någon debattör presentera en trovärdig strategi för hur det ska gå till, vare sig legalt eller finansiellt. Men jag utmanar gärna debattörerna på att göra det. Som jag tolkar det så är den vägen stängd. Jag konstaterar att som en följd av det politiska systemskiftet så blir hyresrätten den dyra boendeformen. De enda billiga hyresrätterna vi har idag, det är de hyresrätterna som finns i beståndet, som byggdes med subventioner. Och de bostäderna kommer att försvinna i takt med att de renoveras till nyproduktionsstandard. Då kommer de nämligen bli lika dyra som dagens nyproducerade bostäder. Vi har alltså fått ett nytt system, och det systemet behöver sin egen lösning. Vi har fått ett nytt ramverk. Och det här, jag tror att den stora missionen ligger mot politiken. Man måste förstå det nya ramverket och fundera på vilken typ av politiska åtgärder som fungerar här. Och då är min slutsats att inget samhälle som har ambitionen att vara ett någorlunda rättvist välfärdssamhälle där det är möjligt att, så att säga, göra sin egen klassresa. Inget samhälle kan, så att säga, leva utan politik som stöttar resurssvaga grupper. Men har vi ett nytt ramverk så måste en sån politik drivas med helt nya verktyg. Norrmännen,
De har tränat på det här sen efter kriget. För det intressanta är att Sverige och Norge valde två helt olika vägar. Arbeiderpartiet i Norge och Socialdemokraterna i Sverige hade samma politiska mål, men de valde två helt olika vägar. Och jag bara konstaterar med ledning av fakta. Norge bygger. I ett nuläge när vi har i grunden samma systemförutsättningar i Norge och Sverige, så bygger norrmännen dubbelt så mycket i förhållande till capita som i Sverige. Och de klarar av att förse resurssvaga grupper med bostäder på ett mycket mer effektivt sätt än vad vi gör i Sverige. Och skälet till det ska gode Audun få reda ut. Varsågod. Tack Lennart. Ja, jag är inte klar än. Här får du vatten. Tack, tack. Ska så. Jeg tar det glasset jeg allerede har drukket fra. Ja. Det er veldig praktisk. Tusen takk for introduksjonen. Jeg vet jo alltid at det språklige er en utmaning for nordmenn og svensker, selv om vi liker å tro at vi er så nære hverandre. Men nå har dere levd med Skavlan i så mange år at hvis dere ikke forstår meg nå, så må dere bare se mer på fjernsyn. Kort og godt. Jeg har valgt denne introduksjonsfoilen. Hva? Bor du i en hyresrett? For vi i Norge, vi forstår jo ikke hva hyresrett er. Vi har jo ikke hyresrettsinstituttet slik dere har i Sverige. Og det har jo gjort at vi har begynt å stille en del frågor. Hvorfor er det sånn? Hvorfor er det sånn som Lennart avslutter med at vi i Norge bygger nå nesten dobbelt så mange bosteder per capita som Sverige gjør? Hva er grunnen til det når vi i utgangspunktet hadde de samme forutsetningene? Etter krigen, vi hadde den store tilveksten i byene. Vi hadde behov for å bygge mye. Disse to herrene som dere kjenner igjen. Folkehjemmets far til venstre, Einar Gerhardsen, landsfaderen i Norge. Rene arbeiderpartiregjeringer, rene sosialdemokratiske regjeringer med rent flertall. Og likevel så valgte de altså helt forskjellige strategier for hvordan bygnadet skulle skje. Det var nok kanskje fordi at i Norge så var det han herren til venstre her, Moderaternas partiordførende, som kanskje vant den ideologiske debatten. Du skulle ikke tro at dette her var et sitat kanskje fra en moderat, men ingen andre skal fortjenes av at du skal bo. Med andre ord, ingen skal tjene penger på din hyre, du skal eie din egen bostad. Fram til Gro Harlem Brundtland, som la da fram sin bostadsmelding i 1980, og så tydelig slo fast at som hovedmål ville regjeringen fremheve at det er ønskelig at flest mulig eier sin egen bolig. Og det har på mange måter blitt det politiske omkvedet som alle partier har stilt seg bak i det store av det hele i all tid siden. Og så er det faktisk denne allmenne oppfatningen her som stadigvæk skrives om i norsk media, som snakkes om i politiske settinger, at det å ikke eie sin egen bolig, det er en fattigdomsfelle. Og det er da jeg sier at politics matters, for det har faktisk en betydning hvilken politikk man velger. Du kan styre både kultur og beteende gjennom politikk. Og det er fascinerende at spør du en person i Norge i dag, mann eller kvinne, mellom 20 og 30 år, så vil 98% svare på et eller annet valg, at de faktisk har som sitt høyeste mål å ønske å eie sin egen bostad. 98% er jo et fantastisk, kan det jo ikke bli høyere nesten. Og 94% av alle nordmenn eier en bostad en eller annen gang i livet. Vi har valgt noen tydelige politiske redskaper for vår bostadspolitikk. Allerede etter krigen så etablerte man noe som man kaller for Husbanken, en statlig bank som opererte med subvensjonerede lån for å få fart på bostadsbyggene. Etter hvert så har det blitt et redskap for å sikre at folk kommer inn på boligmarkedet gjennom enten først og fremst bostadsretter eller selvegenheter. Og man har bygd opp tre ben på det. Man kan få et grunnlån. Det for eksempel kan være en bostadsrettsforening eller andre private utbyggere som søker om å kvalifisere bostedene til å få et lån med subvensjoneret rente for å holde kostnadene nede. Vi har en ordning med bostøtte, kanskje lik den man har i Sverige, der personer
med höga boutgifter kan få stötte till att täcka sina boutgifter som säkrar att de kan bo i en egen bostad. Och så har vi nog som Lennart har blivit väldigt upptatt av efterhand, nämligen startlånet. Alltså en ordning för personer med liten förmögenhet men gärna med betalningsevne. Där de kan också säkra topplånet sitt dersom de inte har nödvändig 15% egenkapital genom kommunerna. Där vi har satt upp kostnaden med det här. Vi brukar cirka 3 miljarder på bostötte och så har man någon rammer på startlån på cirka 6 miljarder kronor i år och grundlån på cirka 11 miljarder kronor i år. Jag ska komma lite tillbaka på konsekvenserna av det. Men det som är mest spännande att se då, det är när Husbanken skriver om regeringens ambition och regeringens vision för boligpolitiken. Det är att alla ska kunna bo tryggt och gott. Och Husbanken är statens centralorgan för genomföring av politiken. Här ser ni startlån, hur det fördelas. Det ges i all väsentlighet till förstegångs boligetablering. Har varierat ett steg mellan 7 och 5 miljarder kronor de sista åren. Så går den till ekonomiskt vanskeligstilte, till reetablering, till funktionshemmede, till personer med rus- och psykiatriska utmaningar, flyktingar, de med funktionshemmede barn och bostadslösa. Med andra ord, en väldigt målrättad tiltak. I tillägg så har vi allt som har med skatt att göra. Jag ska komma lite tillbaka till BSU. Men äger du din egen bostad så har du en reducerad formuesskatt på bostaden. Vi har ingen nasjonal boligskatt. Äger du en bostad, hvis du har bodd där i ett av de två sista år, så kan du sälja den skattefritt. Det håller flyttekedjan igång. Och viktigast av allt, vi har ju valt att organisera hyresmarknaden utelukkande genom privat uthyrning. I hvert fall i 99% av tillfällena. Och det betyder att har du ett rum i ditt eget hus med en separat ingång så kan du hyra ut detta rummet eller denna delen av huset ditt skattefritt så länge det är mindre än halvparten av huset. Och det är cirka 15% av hushållningen idag som har uthyrning i eget hus eller som äger en sekundärbolig som de brukar till uthyrning. BSU, boligsparing för ungdom, har ju blivit ett kämpetiltak infört på 90-talet där du har möjligheten till att spara 25 000 kronor i året. Träcka fram på skatten där som du har en inkomst och spara upp till 250 000 kronor. Detta här är pengar som är öremärket till att bruka till köp av bolig eller till nedbetalning av lån. De har gärna högre ränta. Personer som har en BSU-konto är mer eller mindre garanterat att få lån i banken för du visar att du får en sparehistorie, du får en historik i förhållande till banken din. Och det är faktiskt så nu att 65% av alla ungdomar i Norge mellan 20 och 33 år har spart mer än 40 miljarder kronor som nu står innestående i norska banker, klar till att brukas som egenkapital på ett eller annat tidspunkt när de ska ut i boligmarknaden och köpa sin egen bostad. Marknaden har jag sagt lite grann om. Vi har ingen husleieregulering i Norge längre. Man startade avvecklingen allerede i 1967 och jag blev ändligen avvecklat i 2003. Det vill säga att det är full marknadssättning av hyren i Norge. Och som sagt, skattefri utleje i egen bolig. Detta är ett exempel på en typ av lägenhet som vi bygger i någon av våra projekter med en separat kökenenhet, en separat bad, ett separat rum och en separat ingång. Där du alltså har möjligheten till att hyra ut delar av din lägenhet, få intäkten skattefritt och det gör det möjligt för dig och mycket enklare att betala ner på dina egna lånekostnader och på ett eller annat tidspunkt kanske då, när du är färdig med att betala på lånet ditt eller att gäldsbyrden har blivit lav nog så kan du integrera hyresdelen som en del av din vanliga bostad igen. Och det gör då att du i Norge, oavsett var du är, oavsett när du kommer, kan gå in på för exempel finn.no, finna en hyreslägenhet, ta kontakt med en hyresvärd, säga jag tränger en lägenhet och jag tränger den nå. Och jag lovar dig att i löpet av 6 timmar så har du funnit ett ställe att bo. Detta är en överskrift jag snappat upp från Sverige. Jag vet inte om det är så illa nu, den är 2 år gammal. Men jag vill likväl påstå att vi har det lite grann enklare.
Och detta här är på många måter faciten av hur ting har utvecklat sig. Detta här visar andel ungdomar upp till i 30 års ålder som äger sin egen bostad, enten genom en bostadsrättsförening eller en säljarlägenhet. Den är alltså nu passerat över 70% och den fortsätter faktiskt att stiga. Detta är det tal jag fant från Sverige, lite i överkant av 25%, huvudsakligen bostadsrättsföreningar. Och den säger ju lite om att det jag sa inledningsvis, politics matters, faktiskt slår in. Lennart ville att det skulle si lite grann om vad den totala bostadspolitiken kostar. Det jag har dratt igenom nu visar en huvudsakligt det viktigaste av det. Vi har ett subventionerat bosparande genom BSU som säkrar ett egenkapital. Det kostar staten cirka 1 miljard kronor vart år. Vi har ett bostadsbidrag, alltså bostötte som vi har kallat det, på cirka 3 miljarder kronor. För övrigt så är startlånen och grundlånen är ju bara rammer som staten ställer till disposition och som har en viss subventionering i sig i renten, men inte mycket. Men så är det först och främst avdrag för skuldräntor, alltså gäldsfradrag som vi ser i Norge på 27%, som kostar staten cirka 40 miljarder kronor i året, varav 6 miljarder går till så kallt successionslägenheter, alltså sekundärboliger. Och det fascinerande att se då, bland annat på det med startlån, som ju är ett lån som ställs till disposition för de som har i utgångspunkten den dåligaste förutsättningen för att betala på sina lån, de som inte får pengarna från en ordinär bank, har alltså en årlig förlust på cirka 5-6 miljoner kronor i året. Och det säger lite om den norska kulturen i förhåll till det att betala på sitt lån, att det kommer för allt annat. När du ser att selv en så målrettet ordning på 5-7 miljarder kronor i året som är rettet in mot enten det är bostadslösa eller ungdomar och allt emellan, alltså bara ger ett tap på 5-6 miljoner kronor i året. Så har vi då den evinnliga diskussionen om bostadsbubblan och hurvitt detta här kommer till att ett eller annat tidspunkt föra till en stor smäll för de norska bankerna. Detta här är den norska gjeldshistoriken och de norska bankernas tap på lån. Och som ni ser då, den stora kurven, det är näringsmarknaden. Affärer, allt möjligt, köpcenter och så vidare. Men så har vi personmarknaden och nederst privatbolier. Och du ser att det här, den lilla krusningen som du ser här, det var den norska bankkrisen på början av 90-talet, då bostadspriserna fallit 20-30%. Och vi fick i Norge en hög arbetsledighet i norsk målestock på 5-6%. Men det förde likväl till att de norska banktapen var minimala. Nettopp för att vi har en kultur för att bostadslånen är det vi prioriterar först. Och så är det det fantastiska fenomenet, igen tillbaka till kulturen. Vi har ingen kultur för icke att amortera på våra lån. Detta här är en kurva som visar andelen avdragsfria lån eller amorteringsfria lån och genomsnittlig amorteringsfrihet vi har på det. Du ser att det är väldigt, väldigt lågt. Vi ligger på en 10-15% av andelen lån och andelen år vi icke amorterar, gärna i begynnelsen, har varierat mellan 3-4 år. Men 6 av 10 svenskar amorterar icke under 75%. Hvis mine tall är riktiga, och det tror jag faktiskt att det är. Och vi ser att sakta men säkert, inte minst i ljus av finanskrisen, så har man valt att stramma till det norska bankmarknaden. Kravet till buffert av bankerna har ökt, kravet till din evne till att nedbetala dina lån har ökt, och vi ser att andelen lån som klassificeras med lav risiko har ökt från 73-77%. Vi ser att genomsnittlig belåningsgrad ligger stabilt på cirka 65%. Och så ville Lennart gärna att jag ska kommentera det sista, nämligen att vi i Norge, vi har en stark tradition för att bruka huset som garanti för nästan uansett vad vi ska köpa. Ska vi köpa en fritidsbolig, en hytte eller tillsvarande, så låner vi bostaden vår och köper hytte. Ska vi köpa oss bil, så låner vi bostaden vår och köper bil.
Vi låner inte, vi har inte ett eget billån, vi har inte ett eget fritidsboliglån. Och det är lite, säger också lite om kulturen att det vi tar upp av lån och låner genom bostäderna, det brukar vi till att köpa ting som vi äger. Lite fanatisk kanske, men det är likväl ett resultat av en villet politik, politics matters, och en utveckling av en kultur som har varit byggd upp över tid, men som likväl gör att jag tror att vi har ett ganska robust bostadsmarknad i Norge. Tack. Tack. Och då ska jag avrunda med att redogöra lite kortfattat för de två sista kapitlen i rapporten. Jag såg att det var några som sökte efter den här. Den ligger där bakom kaffekannan. I min avslutning så har jag valt att faktiskt gå tillbaka till vad politiken säger. Även om den här typen av övergripande målbeskrivningar som finns i regeringsformen inte har någon sorts juridisk bindning. De kallas faktiskt för programstadganden eller målsättningsbeskrivningar. Så har de ändå en viss betydelse, kan jag tycka, som politisk markering av olika fundamentala funktioners betydelse i samhället. Och bostäderna tillhör det som samhället säger att det allmänna ska garantera. Utifrån den här beskrivningen som vi har gett inledningsvis och även i jämförelse med den norska modellen, så tycker jag att det är rimligt, eller ska säga, det är relevant att säga att politiken improviserar just nu. Det som har pågått sedan 90-talet fram till idag, det är lite lappalagande, det är lite utspel av olika slag. Kaplan blev förbannad på mig när jag sa att investeringsbidragen var symbolpolitik. Jag står för det. Jag menar att det är symbolpolitik. Det får ingen riktig effekt. Och om debatten ger utrymme för det så kommenterar jag säkert gärna skälen till att jag är synnerligen tveksam till investeringsbidragen. Men de träffar kort sagt inte de grupper som är tänkta, och de ger ingen effekt på det som är det fundamentala problemet, som jag hoppas har blivit tydligt i den här dragningen. Det är nämligen efterfrågan som är problemet. Vi har ett gott utbud i stora delar av Stockholmsregionen och storstadsregionerna när det gäller bostäder. Det finns detaljplanelagd, färdiga projekt, bygglovsfärdiga projekt, men de kommer inte igång därför att befolkningen är för resurssvag. Vi sitter alltså mentalt fortfarande kvar i någon sorts utbudstänkande. Om det bara kommer fram fler planer, om processen går snabbare, om byggarna får fler bygglov, då kommer det byggas bostäder. Ja, men någon ska ju efterfråga dem. Någon ska ha råd att bo i dem. Det här vi har det grundläggande problemet, och det är där vi måste angripa frågan med ett bostadssocialt perspektiv. Utifrån den bas, den grundläggande ram som vi har nu för bostadsmarknaden, så är det bara att titta ut i Europa. Vad finns det för alternativ egentligen? Och det ena alternativet som tillämpas i kontinentaleuropa, det är ju en social politik med hyresrätten som bas. Men det är en form av social housing. Det bygger alltså på att det allmänna bygger bostäder för ett socialt ändamål. Hyrorna är subventionerade och du tilldelar bostäderna efter behovsprövning. Det är den modell som tillämpas i kontinentaleuropa. Och om vi ska tillämpa hyresrätten som grundläggande modell för socialt boende i Sverige, då tror jag att det bara finns två alternativ. Jag har bara hört två alternativ själv i debatten. Och det ena är att vi väljer att använda bostadsbidrag i en mycket, mycket större omfattning än vad vi gjort tidigare. Eller så går vi över till någon typ av social housing. Här presenteras tankar från olika håll om mikrosocial housing, alltså insprängda lägenheter här och där. Men det är i grunden samma mekanismer. Det är en modell som vi kan välja, men då måste vi faktiskt bestämma oss för att det är den vägen vi ska gå. Och hittills har politiken sagt nej både till bostadsbidrag och social housing. Nej till bostadsbidrag därför att man vill inte att hushållen ska vara bidragsberoende över lång tid, och nej till social housing för att det verkar stigmatiserande. Och jag tycker själv att den här vägen har väldigt klara svagheter om vi vill ha ett samhälle som möjliggör klasscirkulation, social rörlighet. Den norska modellen visar ju istället att det går att bygga en social bostadspolitik på en helt annat fundament, på det ägda boendet som bas. Och i ett land som Sverige som redan har en sån stor ägarsektor så förefaller det ganska naturligt att gå ett steg vidare. Men då ser ni att även den, så att säga, ramen kräver någon typ av politik. Då måste du alltså stötta hushållen att bygga upp eget kapital. Det långsiktiga sparandet måste öka. Du måste skapa institutioner som stöttar hushållen, och de allra svagaste hushållen behöver kombinationer av olika typer av stöd. Men den norska politiken, som är en systematisk politik från det hyrda boendet till det ägda, fungerar alldeles uppenbart med bostadssociala syften. Och därför så menar jag så här att
det viktigaste som bostadsdebatten nu måste ta till sig, det är att vi har gått från ett system till ett annat. Och de som då vill fortsätta med att subventionera producenterna, oss byggare, de måste förklara hur en sån politik ska kunna förenas med EUs regelverk och kunna förenas med det nya regelverket för statens budgetering, alltså budgettaket, som innebär att du måste ha kontroll på kostnaderna. Du kan alltså inte ha den typen av system du hade förut där, så att säga, kostnaderna blev vad de blev. Om man vill behålla den gamla politiken, då måste man förklara utifrån ett legalt och ekonomiskt perspektiv hur det ska gå till. Jag har ännu inte sett det. Utan som jag kan förstå det, så befinner vi oss nu i en efterfrågestyrd bostadsmarknad, och då måste utgångspunkten vara att stötta hushållen. Den som inte delar min uppfattning måste presentera alternativet och förklara sig. Utifrån det här så tecknar vi en politik i några steg i de avslutande kapitlen. Det första vi säger är att vad som behövs nu, det är faktiskt en politik för en fungerande marknad. Om man säger lite schematiskt att den gamla politiken syftade till att sätta marknaden ur spel, så skulle jag säga att den nya politiken behöver utformas så att den får marknaden att fungera. Det vill säga att olika grupper i marknaden kan efterfråga bostäder. Vi bör fortsatt, om vi ska ha ett effektivt system, utgå från hushållens preferenser och behov. Men vi måste se till att skattesystem, hyresmarknad och annat dels främjar rörlighet, och för det andra så måste politiken inrättas på att stötta hushållens efterfrågan. Om vi då försöker teckna ett sånt här program för en social bostadspolitik byggd på bostadsägande, då skulle jag säga följande. Vi behöver kopiera huvudbeståndsdelarna i den norska modellen. Det långsiktiga sparandet behöver öka. Här måste jag få tillåta mig en liten kommentar. Jag tycker det är oerhört märkligt att i ett land som har en debatt om stigande hushållsskulder samtidigt vidtar åtgärder där det långsiktiga sparandet minskar. Nu har vi alltså tagit bort skatterabatten på det privata pensionssparandet. Och så har vi infört individuella sparkonton istället, som inte alls kompenserar för det systemet som vi hade tidigare. Och vi har heller inget system för att hushållen långsiktigt ska bygga upp kapital i bosektorn. Jag förstår inte den logiken. Om det är så att vi ska bringa ner hushållens skulder, då måste vi väl störta hushållen att bygga upp ett långsiktigt sparande och knyta det dedikerat till boende. Annars så kommer naturligtvis skulden att fortsätta stiga på ena eller andra sättet. Vi måste stötta föräldrarna i det här läget att spara. Och här får jag in en liten innovation i förhållande till det norska systemet. Den vanligaste invändningen mot subventionerat bosparande är ju att det gynnar framförallt hushåll som redan har en bra ekonomisk situation. Ja, men om vi skulle införa ett grundavdrag för alla hushåll, så skulle det få en oerhört stark effekt om det vore möjligt att spara till sina barn mellan 0 och 18 år och få ett grundavdrag för det. Grundavdraget är nog fördelningspolitiskt det mest effektiva instrument vi har. Och då skulle även resurssvaga hushåll kunna spara till sina barn. Skattemässigt så skulle det bli fullständigt neutralt. Vidare så behöver vi ha någon typ av system för startlån, alltså statliga topplån som kompenserar för mellanskillnaden mellan, ska vi säga, bottenfinansiering och fullfinansiering. Och här tycker jag man kan kopiera den norska modellen rakt av, mellan 18 till 34 år, och stötta upp med bostadsbidrag. Men det viktiga här, det är, vill vi ha en sund bostadsägarmarknad, vill vi ha en sund amorteringskultur, då måste vi börja med att inse att då behövs först och främst en sund sparkultur. Att norrmannen amorterar är en följd av att han sparar. Det går inte att förstå det ena utan att förstå det andra. Och för det tredje så måste en sån här politik sättas i ett sammanhang. Vi måste fundera på hur ska hyressektorn fungera framåt? Vilken roll ska de kommunala bolagen ha och vilken roll ska kommunerna ha? Och här menar jag att det behöver inte vara så förfärligt svårt att få ihop det här. Den första frågan som är ganska laddad i debatten, där vill jag markera att Veidekke tar en tydlig ställning. Vi är inte för att man inför marknadshyra på det sätt som till exempel Claes Eklund-kommissionen föreslog. Det finns ingen anledning att gå över till ett sådant system i ett land där vi i övrigt försvarar partsmodellen och menar att den är ett bra sätt att reglera sättet att hantera både lönebildning och hyresbildning. Men då måste ju också systemet fungera, och det är alldeles uppenbart att den modellen som vi har idag då
för att, så att säga, definiera bruksvärdet inte fungerar särskilt väl. Jag skulle säga att vi behöver ha någon typ av medlingsinstitut och vi behöver förtydliga definitionerna av bruksvärdet i hyreslagen. Jag tycker det är viktigt att den som läser på om bruksvärdesystemet ska ju notera att bruksvärdesystemet hade faktiskt inte som främsta syfte att pressa ner hyrorna till så att säga lägsta möjliga nivå, utan systemets syfte var att säkra besittningsrätten. Här finns det ett missförstånd. Om man skulle precisera hyreslagstiftningen skulle man kunna få ordning på det här. Så har vi då de kommunala bolagen. Och de kommunala bolagen, de famlar ju själva efter ett uppdrag idag. Det bostadssociala uppdraget har de inte längre. Så vad har de för uppdrag? Jag skulle säga så här, och här har jag snott en idé av Ulrika Franke. De sitter ändå, framförallt bolagen i storstadsregionerna, på ett ansenligt eget kapital. Ja, men använd det då som motor i bostadsbyggandet så att vi ökar utbudet. Och för att sen frigöra kapital för att kunna bygga igen, sälj. Här finns nu Rikshem, Villhem, och det finns ett antal privata intressenter som är intresserade av att äga hyresrätter långsiktigt. Ja, men släpp in dem. Frigör kapital och bygg på nytt. Och det sista som jag menar är väldigt viktigt. Om vi menar att det allmänna ska säkerställa allas rätt till en bostad, så måste ju någon ta ett övergripande politiskt ansvar för det. Och jag menar att det finns en politisk nivå som är rustad för det, i vart fall organisatoriskt, och det är kommunerna. Hur svårt skulle det vara att egentligen införa någon form av allmän bostadsgaranti där vi garanterar allmänheten bostäder utifrån vissa premisser och sen säkerställer att kommunerna har en beställarmakt? Kommunerna skulle idag kunna vända sig till Veidekke och NCC och andra och köpa bostadsrätter för sociala ändamål. Gjorde de det skulle de själva bygga upp en balansräkning och sen kunna sälja dem med god förtjänst och definitivt inte förlora några pengar. De skulle kunna gå ut och beställa hyreslägenheter i hyresbeståndet. Använda någon typ av förhandlingsmodell om man inte vill använda varianter av den gamla bostadsanvisningslagen för att på det sättet få fram bostäder. Men kommunerna måste ju då ha ekonomiska resurser, och där menar jag att någon typ av kommunal fastighetsskatt är den logiska lösningen. För det är klart som 17 att när vi nu har en sån oerhörd värdestegring på bostäder så är det ju rimligt att värdestegringen också beskattas. Idag är beskattningen av fastighetskapitalet alldeles för lågt i Sverige, och här har vi en oerhörd resurs som kan användas för bostadssociala ändamål. Jag ska avsluta det här med att läsa upp ett brev som jag fått. Av en kompis som jobbar på en organisation, och fundera på vad det är hon skriver här. Hej Lennart! Jag har en fråga om råd. Jag har en ny vän som jag tycker mycket om. Jag ska visa dig här. Hon flydde från Syrien för ett år sedan. Hon är, och så berättar jag inte vad hon har för jobb. Och har en anställning på, och så berättar jag inte var. Hennes man är ekonom och har ett tillfälligt jobb parallellt med att han lär sig svenska. De har en tre månaders bebis. Och kastas om 2 månader ut från sin andrahandslägenhet. Jag far runt som en tok till alla bostadsköer. Vänner, grannar och avlägsna släktingar, men det är helt omöjligt att hjälpa henne hitta något nytt. Inom parentes, tillfälligt boende. Vet du hur man gör? Det fick jag förra veckan. Det finns tusentals sådana här exempel just nu. Och när jag fick det här brevet så, jag är i den här debatten varenda dag, så blir det ändå så slående. Det blir ändå så tydligt. Här har det allmänna, sen mitten på 40-talet, fram till 90-talet, lagt ner hundratals miljarder på att bygga upp allmännyttiga kommunala bostadsbolag. Vi lägger fortfarande ner 30-40 miljarder per år som avdrag för skuldräntor, avdrag för ROT och RUT och vad det är. Men vi klarar inte av det grundläggande bostadssociala uppdraget. Det jag tycker är ett fullständigt politiskt misslyckande. Hur kan det få vara så i Sverige? Om vi istället använde politikens beställarmakt och stöttade hushållen, så skulle vi lösa ett sånt här problem på nolltid. Så vad jag avslutningsvis säger, det behövs en ny bostadspolitik i det här landet. Den måste börja i det finansiella perspektivet. Den måste förstå de nya ramförutsättningar som politiken själv har skapat. Och det bästa alternativet för att skapa en social bostadspolitik, ja, det är förmodligen att kopiera den norska modellen. Så här har ni svaren. Och nu låter vi panelen kommentera det, tänkte jag. Alldeles strax. Tack så mycket. Tack. Audun, vill du komma upp till oss också? Så, då byter vi plats. Får ni stå till höger om mig? Mm. Jo,
så här, innan vi släpper på panelen så ska jag bara berätta för publiken. En del kom kanske alldeles nyss och har inte hört hela dragningen. Vi har nu en frågestund och det kommer finnas möjlighet till publikfrågor. Vi har en jättespännande panel som består både av olika experter, allt ifrån demografi till makroekonomi. Och vi har naturligtvis politiker som är väldigt duktiga på just bostadsfrågan här med oss. Men innan vi släpper på dem så har jag varsin fråga till er. Så nidbilden av Norge är att där finns det ju väldigt mycket pengar och olja och så. Så kan man finansiera det här i Sverige? Och hur då? Ja, om det, eftersom frågan ställs då till Sverige så säger jag, jag tycker att Auduns bilder visar att det norska systemet är väldigt billigt. Det är extremt billigt eftersom det ju till sitt fundament bygger på lån. Och lån ska ju betalas tillbaka. Och de betalas tillbaka i Norge. Sen ni såg utav uppställningen, norrmännen lägger ut 3 miljarder på bostadsbidrag. Ja, det gör vi nog i Sverige också skulle jag säga med råge. Och dessutom så kostar subventionen för bosparandet 1 miljard. Det är ju väldigt lite pengar, så att det skulle kosta 2 miljarder i Sverige då, för vi har en större befolkning. Och ett grundavdrag skulle kosta ett antal 100 miljoner kronor. Men vi pratar ju inte om några astronomiska belopp. Om vi ställer det i perspektiv av avdragen, kostnaden för avdragen för skuldräntor, så är det ju faktiskt väldigt lite pengar. Så att ett system som bygger på lån, det är aldrig dyrt för samhället. Nej, och så är det ju en viktig förutsättning i det norska systemet att det offentliga ställer sig som garantist för de grupper som inte får lån genom ordinära banker. Och vi ser ju systemet med startlån för exempel, där hanterat genom kommunerna. De allra flesta kommunerna har sin egen gäldsrådgivare, de har sin egen ekonomiska rådgivare som ställer upp för de som önskar att få startlån. Och det att man går tätt på den enkelte, ger individuell rådgivning och följer upp, gör att man har fått till ett system som folk faktiskt följer och är väldigt pliktuppfyllande till. Och det är ju nästan inte till att tro att man grejer över tid att hålla tapen på ett så lågt nivå när det är så stora summor som lånas ut till grupper som i utgångspunkt är definierat som personer med lav förmögenhet. Tack så jättemycket.